Tänk dig att du precis har snubblat över begreppet HSP och vill ta reda på mer. Kanske går du till Google och bland 24 miljoner träffar nästan så hittar du HSP Sverige överst i listan. Och vill du hellre använda Bing så går det förstås lika bra. Och då ser vi att bland drygt 7 miljoner träffar så hamnar HSP Sverige väldigt högt upp. Inte bara en gång utan faktiskt två gånger. Med andra ord, om det finns HSP-juveler på internet så ser onekligen HSP Sverige ut att vara kronjuvelerna. Men, som det brukar heta, allt som glimmar är dessvärre inte guld. Oj, oj. Det var illa. Ja, som du förstår så är HSP Sverige i stort behov av renovering, men också utveckling. Och för det ändamålet har vi startat en insamling i form av ett Kickstarter-projekt, där du kan vara med och bidra med det du tycker att du har råd med. Och för att du ska få en hint om hur en ny webbplats kan se ut så har vi faktiskt påbörjat det arbetet. Och den hittar du på adressen hspsweden.eu. Så varmt välkommen dit och lämna jättegärna kommentarer och synpunkter och frågor kring både Kickstarter-projektet men också den nya webbplatsen. Stort tack för ditt visade intresse.